Ute i skogen mycket nu. Ja, jag skickar videos på när du grillar och, eller du grillar inte, du tänder brasa och dricker kaffe i Ja, det är solen. svingött. Fan vad gött! Ja, det är jävligt gött. Bara gå ut, ha med sig lite tändstickor och så hittar man lite ved och så tänder man en brasa och gör upp en eldstad. Det är fan gött det. Ja, det låter riktigt nice. Vart är det du gör det då? Ja, det är en skog precis, utanför vår lägenhet här. Så går man ut där. Det har varit några oroliga tanter som har gått förbi med hundar och undrar vad fan jag gör i skogen när jag håller på och knäcker grenar och grejer och så här. Tjup, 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 springer mellan granar och knäcker grenar bara. Ja, det är lite skumt faktiskt. Ja. Kan du känna att det är någon skillnad från någon annanstans där du har bott? Det är jättestor skillnad. Är det så? Det är jättestor skillnad. Bara så här, du går in på Pressbyrån. Ska jag köpa ett busskort här? Jajamän, fixar vi! Ja, rulle på nu! I Örebro skulle det vara om man har inte ens ögonkontakt med den som står vid kassan liksom. Så det är jättestor skillnad. Det är bra för mig. Är det att det är en större stad Örebro? Alltså är det ju större stad desto taskigare attityd får man? Är det liksom bara min bonnighet som kickar in när jag säger så? Eller är det så? Men om du tänker dig Arvika då? Är man svintrevlig i Arvika? Det vi kommer ifrån. Det är ju mycket mindre än Karlstad. Det känns inte som att det blir bättre och bättre ju Nej. mindre man kommer till. Nej, just det. Nej, men där kollar man ju snett istället på folk. Ja. Att det är liksom, har du rödbyxor på dig idag? Det sticker ut lite för mycket det. Ja, fy fan. Lite så. Det finns Men. två klädaffärer i Arvika. Dressmann och Björns magasin. Björnes magasin. Första avsnittet. Det var ju bara det som lades ut nu i veckan. Det var ju bara en trailer. Ett litet klipp bara. Precis. Så nu har vi tänkt köra en Q&A då. Och vi ska köra varannan fråga. Så vi kör sten, sax, påse. Vem som börjar? Sten, Sten, sax, sax, pås. påse. Fan också. Okej. Okay. Ja, Sten, sten, sax, sax, påse. påse. Ja, men Vad fan? du är ju seg. Du kollar ju Nej, inte, det är kolla du på som är mig. seg. Ett, två, tre. Nej. Åh, Och sten, sten och sax sax och och påse. påse. Vad fan är du jättesen? Vad fan? Är det en jävla fördröjning, eller? Ja, skitsamma. Vill du börja, eller? Men du fick ju påse. Jag fick Ja, ju ja. sten. Ja, okej. Okay. Ja, men då börjar du. Nej, nej, vänta. Jag börjar, jag börjar. Fråga ett. Gillar du kebab? Ja. Ja, fråga två. Punkt. Fråga två. Jag fortsätter bara fråga två. Det var bara en kom igång så att jag kände Ja, efter. nu är jag igång. Kör, kör, kör. Håller du på med friidrott för att bli känd? Ja, punkt. Hur går det, tycker du? Nej. Inte jättebra. Så det är därför jag börjar med det här. Nej, Jotun. jag bara. Nej, det gör jag verkligen inte. Tror att det finns de som liksom säger. Nej, om jag frågar, varför håller du på med friidrott då? För att jag älskar att träna och jag vill bli bäst i världen en dag. Ja. Ja, okej. Men jag tänkte mer så här, har kändisskapet, eller har att du ska bli bäst i världen någonting med kändisskap att göra? Om det är förfrågar då. Alltså det blir ju inte direkt, men indirekt så blir det ju så. Det är absolut inte så att, alltså om jag bara skulle vilja bli känd så skulle jag ha valt en lite lättare väg, tror jag. Ja, jo, det är sant. Istället för blod, svett och tårar i vuxenhallen varenda dag för att... Blod, tvätt och tårar. Ja! Svett. Jag sa svett! Jag tyckte du sa tvätt, ja. Ah, skitsamma. Blod, tvätt och lite... Och lite disk. Nej,
Nej, alltså indirekt så blir det så, för om jag blir bäst så blir jag ju av det känd. Men det är ju inte känd som är mitt huvudmål, mitt syfte med Nej. det. Sen vet jag inte om jag skulle Kom, kommer gilla. du tri ja, men, kommer du trivas med att vara känd i så fall? Hur liksom ställer du dig till ett kändisskap om det är så att du skulle bli världsbäst? Eller när du blir det? Och jag tror faktiskt att jag skulle tycka det var lite jobbigt med allting som kommer runt omkring liksom. Just nu när jag inte riktigt har kommit upp på den nivån än så handlar det ju fortfarande bara om mig mer. Ja. Och ju bättre jag blir desto mer måsten är det. Antar jag att, ja men jag vet inte, sociala medier, att jag måste komma till den och den konferensen, till den öppningen för det här, ja men ja, det här är väl jättelångt fram då, men det finns Ja. ju fler måsten att, ja men du blir sponsrad av det här och därför måste du lägga upp det här på sociala medier så, jag gillar inte riktigt det. Ja, det är sant. Att du med kändisskapet tappar man också kärnan till idrotten lite. Ja, exakt. Ja, liksom det är runt omkring göjset, det behövs liksom inte egentligen. Nej, Eller jag tror inte. det kan ju vara en inspiration, men kanske jag tycker att kändisskapet kanske inte bör vara en inspiration. Nej, jag Punkt. tycker, jag skulle önska att när jag fortsätter att bli bättre och bättre, att jag kan ha kvar att jag gör det för bara mig själv och att det är kul. Ja, Så. det låter bra. Har du en fråga till Migi? Vart befinner du dig just nu? Både fysiskt och i livet, kanske? Om vi börjar med fysiskt så befinner jag mig i Gävle. Har precis, eller flyttade in hastigt och lustigt får man säga. Flyttade in hos min flickvän här i höstas. Och i livet så befinner jag mig på en intressant plats kan man säga. Jag är sjukskriven för utmattning och har börjat ett så här stressrehabiliteringsprogram eller utmattningsrehabiliteringsprogram i Stockholm. Så det är typ det jag gör om dagarna. Jag är där i Stockholm ungefär 1 till 2 dagar i veckan. Och vi har en grupp där som är så här psykoterapi, fysioterapi och lite sånt där. Vilket är väldigt utvecklande. Och det känns ändå bra för jag börjar ändra om livet lite nu. Jag vill leva lite enklare liv än vad jag gjort tidigare. Det är just allt det där som alltså så här, som du sa precis att med en idrottssatsning så är det ju idrotten som står i fokus. Och sen allt det här runt omkring blir bara för mycket. Det blir inget intressant. Och Nej. det känner jag att jag börjar kunna göra nu, att jag börjar kunna välja bort liksom allt det här onödiga runt om. Och faktiskt våga göra det, att tacka nej till saker och känna så här, men det är det här jag vill göra. Sen så vet jag inte vad det kommer bli i framtiden. Men det är jävligt tråkigt att sitta här och vara utmattad och typ palla med och gå till affären. Och sen måste gå hem och lägga sig och sova. Eller typ, ja det här är ju maxprestation för mig att sitta och prata med dig. För att du är så jävla jobbig. Så jävla jobbig. Nej men alltså Alla var såhär. helt slut när de pratade med mig efteråt. Så. Ja precis. Nej men alltså det sociala tar ju mycket också. Så är det ju. Så att det tror jag att vi bara gör det här en gång i veckan kanske då. Men det Men känns som att du har hamnat, som att du har hamnat på en väldigt bra plats med kliniken. ja, det tror jag. Ja, men verkligen. Alltså, så här, det är ju tufft att se sina brister
Och liksom säga, vad fan har jag gjort? Först så blir man ju lite ledsen så här, när man ser vad fan har jag gjort med mig själv egentligen? Varför har jag stressat på så mycket? Och varför har jag tränat så jävla hårt? Och varför har jag gjort massa jävla onödigt skit? Men sen efter det så inser man ju, nu har jag ju chansen att kunna vända det här, och det är gött. Det är Du är jävligt. väl också en av de yngsta, har du sagt, på den här kliniken, och det är ju väldigt liksom hoppfullt, om man säger så, på det sättet att ja, du så tidigt har kunnat ta det steget ändå, jo, jämfört men med andra. Ja, absolut. Men det är ju för först när jag kom dit så tänkte jag så här, hoppas det är någon i min ålder som är där också. Men den som är yngst efter mig är 35 år. Så då är det så här, ja, då tog jag lite som en nederlag att fan, har jag kunnat pusha mig så jävla hårt så att jag har totalt gått sönder och samman både psykiskt och fysiskt. Redan när jag är, ja, det var ju länge, det var ju ett tag, det var ju 2 år sedan det kollapsade liksom. Men sen så känner jag också så här att de som är där och är liksom 50 plus, det sitter ganska fast för alltså så här, det sitter mer fast än vad det gör för mig. Så här, att ändra på sitt beteende. Jag tycker du ska ta det tvärtom. Ja, men jag börjar ta det nu att liksom, det är faktiskt någonting, det är en ynnest att få vara där när man är ung, för att då kan jag liksom ändra på det i tid. Att kunna vara mer närvarande med mig själv och typ omgivningen i framtiden, barn och familj och så. Men platsen jag befinner mig på är det är bra. Jag kan faktiskt njuta av det lite. Har du några förutfattade meningar om personer som är sponsrade av Nocco? Hit me with questions. Om du vill svara på det här, vad var det bästa och jobbigaste med friidrotten? Det bästa var att man fick sätta sig i en sån situation där man kände att hela ens personlighet förändrades typ. Alltså så här, efter ett sinnessjukt jobbigt pass, som när jag bodde i Göteborg, körde Skatås, då var det bara som att så här, man hade kommit in i en annan dimension som människa. Så fan, jag klarade av det här. Och just det där att så här, pusha sig och gå utanför comfort zonen hela tiden. Ja. Det var ju liksom det. Man flyttar hela tiden sin nivå för vad som är möjligt. Och det är riktigt jäkla häftigt alltså. Ja, men precis. Och liksom så här, resultatmässigt så vet man ju ändå att det finns ett stopp någonstans. Men just så här, personliga utveckling som idrotten ger, det finns ingen stopp på det. Och det är det bästa med friidrotten. För att det är både på ont och gott att man mäter resultaten liksom med vikt och måttband och klocka. Men nej fan, men just den personliga utvecklingen som man kanske inte kan mäta på det sättet, den är jävligt god. Och det sämsta är ju såklart, ja men prestationsångesten. För att för mig var det bara, det fanns inget annat än att gå till träningen varje dag. Och det var så här, jag tillät mig inte själv att ha en dålig dag. Oavsett om jag hade sovit någonting så skulle jag ändå liksom säga, ja men nu ska vi slå personligt rekord i den här övningen. Så. Man hade en dålig träning om man inte gjorde det bästa någonsin. Ja, precis. Det prestationsångesten var det jobbigaste. Den låg hela tiden som ett jävla svart moln över den. Och man kunde liksom inte njuta av vardagen någonting. Om du skulle vara med i ett tv-program, vilket program skulle det vara? Oj. Alltså tv-program, det är så här, det är realities, ja. Det är... Ja.
Jag tänker inte säga jag vill vara med på sporten, för att det lär ju vara ändå liksom, så här, för att nej, kommer... fan vad tråkigt det är också. Ja, nej men tänk dig okay. Tänk dig Love at First Kiss, Paradise Hotel, Love Island, alla de där. Och lite sånt där reality shit. Okej, om jag fick, vi säger så här, om jag fick välja mellan en reality serie då. Vad är en reality serie? Är ja. Är Paradise Hotel en reality serie? Ja. Ja, okej. Vad heter det? En jag vet inte, men jo, ja, men det vi säger att vi säger att det är. Ja. Okej, det är Paradise Hotel, det är Love Island, det är Bachelor, det är räknar du upp nu, eller är det allt du vill vara med på? Nej. Det är Love at First Kiss. Det är första dejten. Det är middag med mitt ex. Nej, får jag gissa? Får jag gissa? Ja. Nu är inte det aktuellt då. Men är det Bachelorette? Ja, det är det. Bachelorette Sweden. Ja, det är det. Nu, precis, nu är det verkligen inte aktuellt. Eftersom att jag har världens finaste pojkvän. Men... jag skulle aldrig kunna vara med i Bachelor. För det alltså, man kan inte... tänk dig mig med 20 andra tjejer som ska jaga en annan kille. Vad var det? Hon som gick in och gjorde en typ så här flickis eller volt. Vad ska du göra? Komma och göra längdhopp. Jag skulle... vill du komma och hoppa längdhopp bara rätt? Jag måste springa på. Ja, ja. Ja, precis. Så är det jag bra på. Ja. Nej men ja, Bachelorette skulle jag kunna ställa upp i faktiskt. Ja. Eller nej, vi säger det. Bachelorette. Säger det. Hit me question. Hittills. Ja. Jag har personliga frågor till dig och du kör liksom så här, gillar du kebab? Ja men ja, okej. Okay. Det som är kul, för vi vet ju inte vad vi skulle. Nej, jag vet inte. Jag har en ny personlig fråga. Ja, kör på. Hittills, vilket har varit ditt bästa år? Och då är liksom overall inte bara liksom så här, nu går vi ifrån. Det kan vara en liksom en speciell grej bara som har gjort att det har varit riktigt jävla bra år, men generellt också. Ja, generellt också. Ja. Eller tidsperiod då. Det kanske är lättare med tidsperiod liksom. Ja, men jag har ju en fråga till dig sen som är ungefär liknande, men vilken ålder har varit den bästa? Ja, vi kör den istället då. Ja, okej. Okay. Men ja, precis. Ja, men ålder som har varit den bästa, det är ju faktiskt typ jag tror att den bästa åldern är framför mig, men det som har varit än så länge, det är typ när man var mellan 5 till 10 år. Mm. Sen kom det här tonårskris och massa annan skit liksom. Mm. Ja, så mellan 5 till 10 år, då lekte man omkring, man hade lite sköj, man, det var inte så farligt, man bara körde på. Det var bara roligt alltihop, man körde bara. Det bara rullade på. Ja, och men sen kommer tonårsskiten som liksom så, och den har väl varit typ ända fram till nu då, men nu känns det ändå som nu håller jag på att vända blad lite. Så jag tror ändå typ så här, när jag är 30-35. Ja, kanske det är 30, mellan 30 och 40 där, då kommer det vara det bästa. Men hittills mellan 5 till 10 år. Du då? Ja, men jag håller med dig med att jag kommer ju att ha, alltså bästa åldern och tiden ligger ju framför mig. Ja. Det säger folk säger, nej men bästa åldern det är ju när man är typ 17-18 år. Nej fy fan, vad jobbigt att vara 17-18 år. Nej, jag tror också så här. Ja, men nej, jag tror att man kommer att säga ju äldre man blir så kommer 80 år kommer säkert också vara bästa tiden när man är där, för man skiter i allt. Jag vill komma till den åldern när man skiter i precis allt och bara och bara är men, en bra värmländsk
Men skulle man inte kunna göra, skulle man inte kunna vara det nu då? Eller är det liksom, det har någonting med ålder att göra? Ska man ha en viss erfarenhet innan man kan börja skita i saker? Innan man vet vad man ska kunna skita i? Ja, det tror jag. Man kan inte bara, det är som allting annat, man kan inte bara bestämma sig för att nu ska jag agera som att jag har massa erfarenheter av att bovla. Nej, precis. Nej, men fan, alltså, livet som pensionär, jävla, det kan vara mysigt tror jag. Spela lite golf vet du, och bli lite mysfull på någon golflunch. Och, ha många aktiviteter med mina tantkompisar, känns som. Ja. Kommer vara så här, kommer vara bingo. Det kommer vara fika, det kommer vara simma jättelugnt där. Fast fort som fan, som alla tante gör. Man fast, inte... simmar de snabbt? De simmar fort som fan. De gör ligger ju där som jävla dinosaurier i 3 timmar. Och bara... Nej, men 2 simtag på 25 meter. Inte mer alltså. Det är liksom så här, juff! Alltså. Juff! Ja, det är fan sån. Mamma är lite sådär. Ja, fan. Och så ligger man där och sprattar. Nej, men okej, bästa åldern. Jag har inte svarat på det. Absolut inte högstadietiden. Den är fan tuff som tjej, va? Ja, fan. Nej, det är det värsta. Jo, men typ 10. 10 är bra. 10 är jävligt bra. Det är fortfarande så att man kan sitta och kolla på Bolibompa liksom, eller kolla på Bolibompa när man är 10. Ja. Absolut. Det är, jag, du kollar svin länge du. Du gjorde ju så att jag liksom så här fortsatte kolla också, så att det var okej. Okay. Jag sitter och tar hand om Kajsa fast jag egentligen kollade på. Ja, precis. Ja. Jag har ett segment här. Ett nytt segment. Simons lista. Simons toppis. Toppis? Ja, och då har jag tagit fram en lista här som handlar om idrott också. Mm. Jag vet inte när den är ifrån, men det är skitsamma. Det står på internet. Det... Okej. Okay. Ja. De farligaste sporterna. Ja. Och då tittar man på hur allvarliga skadorna är. Allvarliga skador, okej. Okay. Ja, och då kör vi från topp 5. På 5:e plats ska du gissa nu då. Jävlar, okej. Okay. Farliga sporter. Tänk dig, det här skulle inte du vara bra på. Du är för lång för det första, tror jag. För lång, okej. Okay. Men är det något liksom så här med motorsport att göra? Eller är det en sån där jävla som man sitter i en... Man springer som fan och så hoppar man ner i något. Bob! Heter det Bob? Ja, det kan nog vara. Ja, fast det var fel. Ja, det var fel. Ja, det är gymnastik. Tänk dig den då, och göra en bakåtvolt på en sån där bar och slå pannan i... Åh, du tänker bara på han som bröt smalbenet. Åh, ja, på OS va? Ja, ah! Han på benet och bara... Nej. Det står helt åt fel håll, gör det. Ah, ja. Okej, nu här är någonting som stort inom Sverige då, kan man säga. Stort i Sverige. Hockey. Ja, hockey är det. Amen. Är hockey farligt? Det är nog jävligt mycket hjärnskakningar där, tror jag. Mycket hjärnskakningar och man slår ut käften på varandra, tänker jag säga. Men alltså, det är nog mycket jävla skiter. Det var ju någon på idrottsskalan nu som satt i rullstol. Just det. Fan hade han gjort? Hade han knäckt nacken eller? Och rätt in i huvudet, med huvudet i sargen? Nej, jag vet inte riktigt vad han gjorde, men det gick ju åt helvete i alla fall. Ja, det gjorde det. Han kunde inte vinka. Nej. Nej. Jag tänkte visa, men det gick inte. Det gick inte. Ja, nej, men... Tredje, vad tror du då? Det går fort.
Det går snabbt det här. Det är slalom. Ja, fan. Jävla bra det är då. Jävlar. Alpint. Skidor, alpint. Det är nog också liksom så här att det kan... Fan, jag har åkt 2 gånger tror jag. Första gången, eller andra gången så var det så här. Jag hade gått bort hur jag svängde. Så det var bara rakt ner. Då hade jag kunnat hamna på den här listan. Ja, det hade du kunnat gjort. Nummer 2. Andra. Ja, just det. Jag ska gissa. Ja. Okej, nu är det ju farliga grejer här. Det måste ju vara någon motorsport. För om du kör... Du kör ju ihjäl dig om du... Det är krockar. Rätt. Va? Motorsport bara? Ja, motorsport. Oh, jävlar! För, ja, bra. Precis. För när det väl drar åt helvete så drar det åt helvete där. Och det går fort. Ja, det är ju kört. Men ettan då? Vad tror du? Jag tror så här att du kan gå bet på den här, men sen när jag säger så kommer du säga jaha! Fäktning. Skulle jag ja. Bara... Ja. Stavhopp. Nej, det är en sport, det är ingen gren. Om jag säger så här, kom igen nu ponnyn, kom igen nu. Ah! Och så ramlar man. Hästsport. Kom igen nu ponnyn. Ja. Ja, vadå? Vad kom igen nu ponnyn. Hästsport. Hästsport. Ja, det är så här fältridning, tävlan. Man hoppar och den stannar precis och ramlar man över och så... Nej, men det där tar jag inte. Det kan ju inte vara farligare än både motorsport och alpint och fäktning. Det står här.